Och Erik Smith är de tre som står som alternativ. De blir det. Och det blir väl ett skott. Från Niklas Eliasson kommer det. Och det är en vänster smekfull bredsida som dalar in i Andreas Isakssons vänstra hörn. Och då är det 2-1 för IFK Norrköping i en målrik och händelserik första halvlek. Eliasson för första gången det här allsvenska spelåret. Jag brukar säga att det krävs något extra att göra mål på Andreas Isaksson, men det får vi väl säga att de här två baljorna har varit också. Det här är ju en iskall skruvad, ganska hårt slagen, men ändå håller han, lyckas han hålla ner den. Vackert. Oh, han sträcker sig så gott det går, Isaksson. Ja.